Ni kan ställa er på varsin sida. Ja, vi kan börja med dig Andreas. Då har det gått ett tag sedan matchen. Vad säger du om den? Ni tappade där i början på andra, men sen kom det tillbaka lite grann, känns det som, målmässigt i alla fall. Ja, det är klart vi går på lite på knäna i det uppställda anfallsspelet när fyra av våra fem ordinarie högerhänta niomedspelare inte spelar. Så att, ja, det tar väl en stund kanske innan vi anpassar oss, men vi gör det, även om Kristianstad kanske går ner sig lite på slutet, så gör vi det helt klart bra i sista 20. Och det här var ju på pappret en riktigt tuff match. Hur tycker du ändå att ni står upp mot Kristianstad? Vi står ändå upp ganska bra tycker jag. Vi låter dem göra, som jag sa i halvtiden, några mål för mycket på det som deras andra fasspel och kontringar. Men på det stora hela så förlorar de 8 mot Kristianstad. Det är ingen katastrof, men samtidigt så finns det inget som är så tråkigt som hedersamma förluster. Du är relativt ny in i laget här, har fått några matcher nu. Vad tycker du om Guif och om Eskilstuna? Jo, men jag blev väldigt varmt välkomnad på alla möjliga sätt, så att det har varit väldigt bra. Och det känns som att du också har liksom steppat upp lite grann i spelet. Många mål mot Sävehof och ett gäng mål i början på den här matchen. Vad är du för typ av handbollsspelare? Är du en renodlad målskytt eller? Nej, sånt kan man väl inte säga om sig själv egentligen. Det kan man visst. Men det är klart att det är roligt att göra mål och jag gillar att springa och kontra. Då trillar det ner någon boll i handen och så får man försöka göra det bästa av det. Sara, vad säger du om ditt nyförvärv? Han har gjort några matcher nu. Jag är jättenöjd med Andreas och det han visar på alla träningar och alla matcher. Det är precis det kanske som vi saknade lite, och han gör det fantastiskt bra. Så han har inte missat ett skott från sin position idag. Ja, en straff. Ja. Men jag kommer inte ihåg den i alla fall. Hörrni, är det någon som har någon fråga innan jag går vidare? Vi har en fråga där nere. När får vi se dig spela, Sara? Nej, jag måste banta ner lite grann innan det är aktuellt. Nej, men det anledningen att vi gör det var att om det blir typ som det är idag, att vi spelar utan, som Andreas nämnde, fyra våra högerhänta spelare. Nu är även tråkigast av allt att Marcus Ekman det ser ut som att han är korsbandsskadad. Det är tråkigt, det är det värsta liksom. Det är tungt alltså. Det är tungt. Och man tänker innan matchen, alltså vadå om vi kommer i en sån situation kanske i någon av de matcherna liksom i slutet, eller om det blir kval. På högersidan också. Det är därför jag blev inskriven liksom, men det är inte aktuellt. Alltså vi fick Martin Anglinius idag som gjorde en bra match, så jag bara ser så här liksom när vi får in nya spelare. Så jag har inte tänkt på det i 2 år liksom. Jag vill inte spela handboll, men det var anledning bara. Om vi kommer i en sån situation som det var idag på höger sida, då kanske måste jag, men annars. Som jag förstått så stänger det här transferfönstret idag om så där 3 timmar och en kvart. Nu när Marcus skadar sig, har ni någon som ni kan, som liksom har haft på G, som ni kan slutföra med den här korta tiden kvar? Om inte du vill, då... Det beror på vad du betalar. Ja, vi har inte så... Nej, det jag tror inte det. Alltså, jag tycker att de här killarna som finns i laget, med några andra som finns underifrån, jag är säker på att vi ska fixa det här. Ja, om du också får nämna lite grann om matchen på förhand. Vi sa att det här är en jättetuff motståndare, Kristianstad. Hur tycker du att ni stod upp över 60 minuter? Ja, det var riktigt bra bakåt. Vi hade bra målvaktsspel. Det gick enligt planen med vårt 6-0 försvarsspel som vi spelade ganska låg, för vi visste att de ville inte skjuta utifrån, och det funkade jättebra. Sen såklart hade vi lite problem i anfall med några spelare som inte spelar på sin ordinarie position. Och det gjorde att de kunde kontra på oss, framförallt i första halvlek i
4-5 gånger och det var det som var skillnad, tyckte jag. Annars så var det, så har vi liksom gjort det enligt plan. Inte så mycket 7-6 spel idag. Är det en förändring som kommer bestå nu resten av säsongen, eller? Ja, men vi hade inte de spelare som är så kallad hot. Så tänkte jag, då hade vi inte gjort någonting med kanske någon kantspelare som stegar och satsar mot mål. Då är vi inte lika farliga när vi har Robin och Erik och Vasilije där. Så det är inte samma typ av spel, utan vi ville spela med lite mer tålamod och uppställt. Så det, ja, vi gjorde 20-21 mål som är ganska okej. Okay. Så det, ja, valde att inte göra det då. Andreas, du kom in till ett lag som har haft en tuff period och förlorat mycket och har den berömda kniven precis här. Hur var det att komma in till det här gänget? Är det du som kom in utifrån, liksom man pratar med spelarna och inte med ledarna? Hur är stämningen egentligen? Jo, men stämningen utanför planen är helt klart bra. Ingenting att anmärka på, man säger. Och sen så jag som har de senaste två säsongerna, både Rick och AIK, legat på det här i den här kval och även till och med under nedflyttningssträcket i stora delar av säsongen, så är det något jag blivit expert på, så är det nedflyttningstrider. Och något som jag har lärt mig av det är att det gäller att varje träning och varje match, både på planen och även den tiden med utanför, är bara att vi måste gå ihop tillsammans som en grupp och strida med allt vi äger och har i 60 minuter varje match och varje träning, och då ska det gå bra till slut. Härligt. Jag tänker, ja, en applåd på det, absolut. Jag tänker innan vi släpper iväg grabbarna, någon som har någon fråga? Yes. Är pajen klar till måndag? Ja, det vet vi inte. Vem är pajen för någon som inte vet? Erik Johansson, skytteliga ledare. Erik, vi ska testa han på söndag när vi har träning, så får vi se. Men ja, det blir svårt liksom. Man vill inte riskera någonting med honom nu så att vi kanske förlorar han i de avgörande matcher. Så vi får se. Vi måste bli lite smarta där. Alltså. Jag vill inte riskera med någon spelare här, och framförallt inte med Erik. Så vi vill ha honom tillbaka när han är 100. Så jag vill inte riskera någonting. Yes, någon mer? Ja, tar vi en här först. Andreas, han har ju varit en av bästa spelarna de sista matcherna. Men det går ju lite ut över Kasper, som är en av Sveriges mest lånande. Hur ser du på det? Du hörde frågan. Ja. Ja, men Andreas har ju varit, det är han som är, han är kung just nu. Ni hörde inte frågan. De tänkte så här, Andreas är så himla bra just nu och är i superform och det går ut över Kasper, som är en av Sveriges största talanger. Hur svår han ser på det, hur man kan matcha de här två spelarna samtidigt kanske? Jag fick en känsla att när Kasper fick jättemycket speltid i början, att han kanske behövde någon som han ska ha framför sig liksom, så att han jobbar i lugn och ro liksom, innan han får de spelminuterna och speltid. Och jag tycker vi lyckades med det, för att sen Andreas kom så var det en helt annan Kasper Larsson på träningar, och är säkert. Han visade mot Sävehof senast på 9 meter. Jag sa till honom, jag tycker det är jättesynd att jag måste använda honom på 9 meter. Men han är ju den enda där av vänsterkanter som klarar det faktiskt. Och han är ju just nu den enda 9 meter spelare, högerhänt 9 meter spelare vi har i laget. Så det är därför vi måste spela med han där. Men för framtiden, jag ser inga konstigheter och problem där. Det är ju Kasper Larsson och Andreas Vindahl här som har en jätteframtid, och vi har två jätteduktiga vänsterkanter tillsammans med Isak Ellekrans där, så den positionen är jag nöjd med. När är Andreas född? När är du född? 99. Och Kasper 00. Fan, då kände jag mig gammal. Vi hade en fråga där nerifrån också. Hade vi någon fråga? Nej.
Bra, hörni, då ger vi de här två grabbarna en stor applåd och önskar dem lycka till på måndag mot Önnered. Tack så mycket.